Jag läser ur Marcus evangeliet kapitel 10, verserna 13–16. Folk kom till Jesus med barn för att han skulle röra vid dem. Men lärjungarna visade bort dem. När Jesus såg det blev han förargad och sa, låt barnen komma hit till mig och hindra dem inte. Guds rike tillhör sådana som dem." Sannoliken, den som inte tar emot Guds rike som ett barn kommer aldrig dit in. Och han tog dem i famnen, la händerna på dem och välsignade dem.